Axel är redo? Jag är redo. Vi säger hjärtligt välkomna till tradinghörnan del 3 med mig, Axel och... Mig, Alex. Kul att ha dig tillbaka. samma, Haft en trevlig sommar. Ja, men det har vi haft båda yeah. två. Yes. Men det man känner på börsen är att vi står inför lite avmattande konjunktur, ja. pratar man om. Ja, det har skakat rätt rejält här under sommaren. Har det? Och Framförallt här nu på senare tiden. Så därför ska vi ta och kika på... Hur ska man agera i sådana här då lite oroligare tider? Så det här blir ett och Vi tar och börjar med Skogstokig. Precis. Det är ju så här, Man kan kanske inte ens säga att skogsbolagen har varit särskilt tokiga, för de har gått väldigt stabil tillväxt uppåt. Precis. Um, Märk väl mitt ordval. En rejäl tillgång som bara taktar på oavsett vart vi befinner oss i konjunkturcykeln. Man ser det där, exempelvis, har ju exempelvis att man har slängt in en rejäl pinne i elden den senaste tiden, eller hur? <laughs> men, Ja, exakt. Men ja, om man är intresserad av den här branschen, jag Stora Enso har ju laggat lite efter ja. de andra bolagen här. Jag tror att Affärsvärlden var ute idag och pratade lite om bolaget, att det var ja. köpvärt, att de hade säljrikt på det, men de ändrade för att SCA's resultat har gått åt andra hållet än vad de trodde och så vidare. Och att deras skog är mer värd än vad... Absolut. Ja, Så den kan ju men, vara värd att kika in om man är... Men gameplayen är ju just den här typen mm. av rejäl tillgång som står sig ganska stabilt. Och om man då letar efter konjunktursocykliska bolag. Exakt. Skog är ju en sån klassisk, kall investering som ja. man kan vara privat. Liksom. Ja, bra tillväxt där. Ytterligare ett ganska okonjunkturscykliskt bolag. Jag har alltid så här svårt att säga okonjunkturscykliskt. Men eh, kanske något som ligger extra varmt om ditt hjärta? Ja, kanske. Switch. Jag vet inte. Någon? No, no. uh, är jag, vi, vi sponsrar det. Vi sponsrar Swedish Match, precis. <laughs> Nej, men det är ett, det är ett uh, intressant case. Uh, nu har ju det kommit lite utökat rökförbud i Sverige. Det mm. kanske kan påverka. Nu vet man inte. Hur mycket det gör är att folk kanske slutar röka istället och byter från natten ja. helt. Men... Men det, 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 så kan det ju mycket väl vara, ja. men det, det är ju den här eviga kampen. Och Det är framförallt den då Swedish Match promotar, den här mellan rökare och snusare. Att snuset är mycket mer hälsosamt. Mm. Och då Om vi nu får ett utökat rökförbud, där man inte på restauranger eller mm. i närheten av busstationer och andra mm. offentliga områden får röka längre, kan ju det här göra att ja, färre faktiskt röker. Exakt. Antingen går över till då... Fortsatt nikotinprodukter så som, som snus eller kanske skippar helt. Exakt. Men det skulle kunna vara en gameplay för Swedish Match. Mm, de växer ju fortfarande liksom i Norden, deras viktigaste marknad. Om, om Sverige som är en del av deras viktigaste marknader får ett utökat rökförbud så kan det absolut finnas utrymme för tillväxt. Jag tycker man ser fler och fler som använder den här synprodukten ja. istället för, för att röka. Ja. Så, ja jag tror att det kan finnas potential. Sen har inte marknaden sett den här potentialen än så länge. Kollar vi grafen ett år tillbaka ner ungefär 26 procent. Så att, klart, marknaden har ännu inte uppfattat det här som positivt. Lite beror ju på det här snusförbudet i Europa, som man hade hoppats på att det skulle luckras upp. Nu fick man inte igenom det. Man kommer säkerligen fortsätta att lobba för att... Exakt. Eh, ja, men ...egentligen sprida det här ordet om att snusprodukter är då mer hälsosamma än rökning. Mm. Precis. Och den senaste kvartalsrapporten där kom ju faktiskt in. 2 procent bättre än, i topline än vad marknaden trodde. Så att... Ja. Och, och topline, på tal om det, är ju relativt stabil över åren. Mm. Uh, och, och liksom växer på och har goda marginaler och snus. Det gör man både i hög och lågkonjunktur. Precis. Det är som marknaden, alltså, om man tittar på estimaten, vad, vad marknaden tror eller vad analytikerna tror, så tror man på en avmattad topline. Att det här kvartalet det var en one liksom, att det, det gick bra det här, men det ska gå att fortsätta neråt. Liksom. Så det blir kul att se vad som, mm. vad som händer på Swedish Match i framtiden. Och sen det som har varit väldigt aktuellt över sommaren är ju och Kindred. Vilket i, i viss mån faktiskt drar med sig hela spelsektorn. Ja, det är ju verkligen så. När, när ett bolag får smäll så åker hela sektorn är ner. Framförallt av den här storleken. Kindred är ju liksom, inget litet spelbolag, utan det är ett stort large cap-bolag. Eh, halverat aktiekursen, ja. egentligen, då senaste året. Eh, och mycket, när jag läser rapporten, mycket talar ju om att det är dels den här ökade regleringsvågen. Det kom nya regler vid årsskiftet som har ökat kostnadsposter. Mm. Och sen så finns det den här viljan av att det är för mycket spelreklam. Ja. Man vill försöka sanera bort det där. Yes. Man, eh, från regeringens håll hade man hoppats lite mer självreglerande. Eh, och det är egentligen det spelbolagen själva också tycker vore det bästa, men eh, uppenbarligen räckte inte det. Nu drog Nej. man licensen på Ninja Casino. Eh, vilket vi ska se alldeles strax. Global Gaming har ju slagits ännu mer. Ja, men om man ser om man tittar... Nu tittar inte jag, jag jättemycket på tv, men tittar man exempelvis på en fotbollsmatch, varenda paus så ja. är det ju... Bara reklam, så man kan förstå att någonstans så går någon in och bara “Nu får, det, nu får vi lugna, lugna oss lite ja, här”. I princip varannan typ är ju spelreklam. Ja, Men, sen ska man vara klart för sig att spelmarknaden är ju ganska så spridd. Kindred det är ju ett liksom typiskt kasinobolag, där de har spelarna och där det sker själva spelen. Sen har vi ju eh, de som verkligen sticker ut här är ju Evolution Gaming och NLABs. Och det är ju inga spelbolag i sig, utan... Nej, det är mer plattformsbolag. Ja. Liksom. De levererar ju till, till de här bolagen. Och, ja. Jag menar, får Kindred betala mer skatt? Men det påverkar ju inte produkten som de köper av leverantörer. Liksom. Nej, precis. De är de som säljer eh, hackan till alla som ska gräva guldet. Precis. precis. Ungefär så. Ja, men om man tittar här då... Man är fortfarande, jag menar, gamingsektorn ja. har ju varit superhet de senaste åren. Och, det är ju fortfarande väldigt många som investerar och intresserar sig den här branschen. Om man tittar på vilka som faktiskt fortsätter att leverera så kanske ja. det kan vara värt att titta då på Evolution Gaming och Ann Labs. Ja. Sedan har vi ju lite andra typer. Affiliate-bolagen som Catena Media och sen finns det ytterligare några där nere. Mm. Som levererar in kunder. Där har det varit extra svårt. Många talar ju om den här konkurrens utsatta situationen som det nu har lett till efter många goda år där många vill liksom tränga sig in på marknaden. Mm. Men vad är då det konjunkturokänsliga i det här? Jo, säg nu att spelmarknaden går in i en sämre tillväxt mm. som helhet i marknaden. Ja, men då kommer det börja ske lite konsolideringar och då kan det ju faktiskt vara så att de här storbolagen förmodligen kommer leda den transformationen. Så att efter det här fallet i Kindred det är ju inte utan att det lockar lite till eh, liksom ganska låga värderingar just nu. Ja. Ja, Om man då tror att det blir en konsolidering och de kan få ut lite effektivitet i form av att köpa upp mindre bolag. Eh, kanske då minska med personalstyrkan för att effektivisera kostnaderna. Precis, ja absolut. Vi får se. Ja. Det är i alla fall ytterligare en gameplay. Den som uh, i alla fall... Man kan ju i alla fall inte klandra vdn. Han har ju varit in och insynsköpt, eller han har ju köpt aktier här. I, I Kindred ja. Precis, jag tror ja. att uh, han kanske köper lite mer snart. Vem vet? Uh, men det är bra tips. Håll ut kika efter insynslistan. Uh, det ger dubbel morot. Precis. Silvret. Är det det nya guldet? Eller är det guldet som är det Guld. Det guldet? <laughs> ja, Nej. du. Ja. Ja, men det, är, det är en bra fråga. Det är här, på tal om mm. lågkonjunktur och oroliga tider. Det har varit ett stort intresse efter guld. Många mm. pratar guld. Många mm. handlar guld. Eh, olika ETF'er som följer det fysiska guldet. Det har vi sett framförallt hos oss. Det är väldigt många som placerar just ETF'er. Den här ja. ETF's physical gold som vi har, som är, vi är ganska unika på i Sverige med att kunna handla. Ja. Den är ju faktiskt väldigt populär. Tysk ETF, precis. eller tracker-certifikat, som, som ni... faktiskt ger det fysiska guldet. Ja, som är backat av fysiskt guld. Ja, precis, det ger inte fysiskt guld hem. utan du, du har ett certifikat i Isken eller KFN men det ligger fysiskt guld Precis, exakt. Men det pratas inte lika mycket om silveret. Kollar vi här, eh, tre månader tillbaka, så har både guldet och silveret dragit typ mm. 18-19%. procent. Så det är, en, det är en fin uppgång. Nu är det här i dollar noterat. Det är där både silver och guldpriset är prissatta. I, i kronor så mm. vet vi att det har varit lite till faktiskt. Precis. För Kronan har ju försvagats ännu mer. Men är silver det nya guldet? Ett bra sätt att ta reda på eh, köpläget mellan de här två ädelmetallerna brukar vara att kolla på guld silver ration. Mm. Men Lite som man kan göra här med guld och silver är oftast när det blir exempelvis lite kryptohås. Ja, men då går ju bitcoin först. Ja. Sen så kan ju eter komma lite efter, så att om bitcoin har gått rätt rejält så kan man ju om man är lite sen på tåget kunna köpa eter och få lite Få lite fart där med också. Precis. Så det kan ju vara lite samma sak här. Att med guldet när det är dragit, silvret hänger på. Ja, jag ser det. Ja. Ja, men det är alldeles riktigt, men mm. det här guld silver-ration i vilket fall, mäter skillnaden mellan hur många ounce silver du behöver betala för en ounce guld. Precis. Guldpriset är högre per ounce, medan silverpriset är lägre. Mm. Just nu behöver du köpa ungefär 89 ounce silver för att det ska motsvara ett ounce guld. Mm. Och ounce är ju alltså måttenheten då som man använder i USA. De har Precis. ett eh, metric system. En sak man kan göra här, som du, som du säger, när ration när, när har, har dragits sig så mycket är att man kan handla spredda, liksom. Exempelvis korta guldet och, och långa silver. Ja. Nu eh, känns det som att korta guldet kanske inte är den absolut smartaste grejen att göra Nej. idag. <laughs> Men, uh, men det, är, det är lite ett spread tank tänk här. Exakt. Nu, uh, generellt sett, om man kollar historien. Här hittade jag tillbaka till 1982. Det finns ingen liksom, anledning till varför jag tog så långt, utan jag bara hittade så mycket data. Mm. Uh, och sen slår man då silveret versus guldet. Så ser vi att historiskt sett, kring 80-nivåerna. Där har det börjat vända. Alltså, där har silveret börjat komma kapp guldpriset. Det kan ju vara så att silveret faller, men guldet faller mer. Givetvis. Ja, en annan sak. Man kan ju tänka att man kan ju bara långa båda. Och sen så ja. både guldet och silvret går, går upp tillsammans. Liksom. Det kan ju också vara en idé. Det är absolut uh. en gameplay. Men, men kollar man i, ur ett historiskt perspektiv så har det i alla fall nu varit mer värt att plocka på silvet än guldet. Yes. När den är nere kring 50. Uh, därefter har det ofta vänt och där har alltså guldet gått bättre än silvret. Så det här kan vara lite schysst att känna till. Uh, guld silver ration. Och just nu i alla fall så talar det för silver då i racet kring ädelmetaller. Sen så är det en, ytterligare en fråga med bitcoin och mm. kryptovalutorna har ju tagit kanske lite den positionen vill en del hävda, andra mm. tycker att det är något helt annat än den här trygga tillgången som guld och silver Precis, det finns ju annat lite andra saker som hägrar kring bitcoin. Man vet ju inte riktigt. Verkligen, mycket mer spekulation och så vidare. Precis. Men, men om silver blir det nya guldet, eller om båda blir... Glimmar som guld, ja det får vi väl se. Men det här är åtminstone ganska så konjunktursokänsliga tillgångar. Yes. Och sist men inte minst, fastighetsbolagen. Där har det gått eh, otroligt bra sedan årsskiftet. Och egentligen, eh, min, min take på det är ju att så här, det låga ränteläget förblev fortsatt väldigt lågt. Mm. Det gynnar fastighetsbolagen. Mm. Och nu när vi börjar märka att USA sänker räntan då kommer det nog förmodligen inte gasa på lika mycket i varken EU eller Sverige. Nej. Vilket kan ju ge fortfarande lite lyft för fastighetsbolagen. Det är ju faktiskt FOMC ikväll, så man kan få indikation ikväll på hur de gör. Och, ja, vad och... Fed tror och tänker framöver. Precis, och jag menar, det spekuleras ju om två räntesänkningar i år. Ja. Och på ganska rejäla räntesänkningar också. Liksom. Eller ja, det är ett steg för varje gång. Men... Och det kommer ju spela över till Sverige. Ja. Men kollar vi Kanegis fastighetsindex, upp nästan 40% sedan årsskiftet. Och kollar vi aktierna som ingår i indexet så är det några som sticker ut ordentligt. Corem Properties ligger ju på etta med ungefär 80% avkastning, inklusive mm. utdelning i det här fallet. Den egentligen som sticker ut, som har haft negativ avkastning, är Magnolia Bostad. Och egentligen är det för att det är inget fastighetsbolag. Det är, ett det är en bostadsutvecklare. Jag vet faktiskt inte varför den ingår i fastighetsindexet. Men jag hade pengarna börjat appliceras ja, någonstans. Affärsmodellen kan ha ändrats över tiden. Jag vågar inte svära på det där. Men det är en bra grej att ha med sig också. Mm. Det är en stor skillnad på ett fastighetsbolag och en bostadsutvecklare. Precis. Men det här, det här är man, Det här är en bett på låg ränta egentligen. Ja. Lågränta och att vi har fortfar fortsatt liksom företag som kommer att hyra sina lokaler och betala in hyresintäkter. Det är en liksom stående kassako, de här typen av bolag. Bostadsutvecklarna är ju snarare ett bet på att bostadsmarknaden fortsätter att utvecklas positivt. Precis, och jag läste idag tror jag, senast att budpremierna börjar gå upp igen på bostadsmarknaden. Alltså, Verkligen! Ja, och det, det kanske kommer liksom en liten upptäckt där igen snart. Och då kan det ju vara så att faktiskt byggbolagen går bra. Eh, exempelvis JM har ju varit en ja. supersönderkortad aktie som har... Eh, Alla de här byggbolagen. Magnolia, ja. eh, Oscar Properties. Men eh, där har ja, vi en helt ja, annan ja, grej. det är en annan story. Men byggbolagen generellt sett har ju varit väldigt, väldigt... Eh, eller bostadsutvecklarna ah, har var varit dansata. väldigt pressade. Ja, precis. Ja. Sen är ju det eh, second marknaden som de flesta buden är i ganska god fas på. Eh, nyproduktionen är ju fortfarande lite svajig. De är ner, där där bostadsmarknaden är nu, den är ju fortfarande... Alltså snitt, kvadratmeterspriserna är ju fortfarande någonstans på en second hand-bostad. Ja. 10-20% procent under vad Nyprod vill ha för, för sina kvadratmeter. Ja. Så bostadsmarknaden behöver ju fortfarande komma upp och snäpp till innan ja. det ska, egentligen igen, då bli lönsamt kanske att vara, vara ett byggbolag. Ja, verkligen. Men, men bostadspriserna har börjat stiga lite mm. och givet att ränteläget är lågt... Långa obligationerna har ju ja. sänkts, svenska obligationer. Så det borde kunna ge lite skyss för lånetagarna. Det är, känns inte som att det finns en ränta i hela världen som yieldar positivt idag. Nej, nej. <laughs> uh, så att jag tror att fastighetsbolagen åtminstone ja. kommer nog ha en, liksom en ganska trygg takta-på-utveckling framöver, givet att vi får behålla det här låga ränteläget. Jag tror till och med att den svenska 20-åringen gillar vad negativt nu också. Oj, har den börjat? 10-åringen ah, vågar i alla fall svära på Ja, ah, jag tror att 20-åringen var nere på negativt. Ja, nu, nu kanske jag säger något bättre, vet här, men jag har men jag får bara på negativt. <laughs> det ja. är upp och ner, eh, världvänd. Oavsett så är det ja, ja. lite sjukt. Men Det här är några lite mer konjunktursokänsliga case mm. som vi kunde gräva fram ur lådan. Och Sen får vi väl helt enkelt se om vi har tok fel eller om vi har rätt eller någonting däremellan. Ja, precis. blir ja, lite tips och liksom ja. funderingar som man kan, man kan satsa på och kika på. Ja! Med det så tror jag att vi säger tack så mycket för oss! Mm. Ta hand, kram! Ta hand, kram!